Alltså jag kom precis hem och så ringde min pappa mig och sa att nu är det på gång, så nu får du ta och komma in. Alltså det var, för det första var det helt otroligt att få vara med på en förlossning. Och sen att det var min lilla syster också, det kändes så bra. Och hon höll mig i handen under hela förlossningen, så jag hade rivmärken över hela händerna, fick byta hand ibland. Och allting gick jättebra. Och bebisen kom ut och var frisk, och Elin, min lilla syster, mår jättebra. Och det är jättekul, verkligen. Det låter så där igen. Ska du skratta lite? Nej, du vill inte det.